Ja, då har vi fått låst den ena här med Klipus. Nu ska vi liksom hitta formen på den här. Den är mer komplex än man tror. Den ser väldigt enkel ut. Men det är rätt mycket olika former. Och då tänkte jag, då använder vi tennet här nu. Då ska vi se om vi kan hitta formen på den här. Där finns många sätt. Man kan ju då använda krym på sträcken. Man gör 1 mm eller vad du har då. Som vi går med 0,7 och så vad fan som helst för plåtar som är kanske 2 cm höga. Så eller som den här. Sen kan du krympa i krym på sträcken. Men jag har kommit på här att jag tycker det är lättare med tennet. Så jag ska visa er lite grann här hur man kan göra. Då ska vi se om det syns kanske. Förstår lite. Då har jag mätt här va, så att jag har 10 cm där, 15 cm där. Och sen har jag 1, 2, 3, 4, 5 stycken olika punkter som jag ska försöka forma till. Då kan man säga att han är helt rak här precis. Va? Så och sen börjar han svänga av lite där. Och sen ska vi hålla oss där. Vi skiter i böjen och vi tar den ifrån där böjen börjar där så kallat. Så där går vi ifrån och sen då så ska vi få han till att knäcka där. Det blir nästan oförskämt bra direkt. Han ska lite grann. Så ska vi ta en lite där. Sen är han lite. Ska ta. Jag ska ändra kameravinkel lite grann. Ska vi... Då har jag märkt 1 och 1. Va? Och här, ingen av dessa här kommer bli exakt likadana. Va? Det tar inte lång tid att sluta en vinkel. Va? Och är det sen så att man vill behålla det så kan man ju lägga över den på en plyfa eller på en vad fan som är, papper är inte så bra om man ska behålla den. För det ligger bara fuktigt. Va? Men en plöjf eller en masenit om man vill behålla den, nu ska jag göra en. Får jag någonsin för mig att göra en till så kan jag göra nya sådana. För det går så fort att göra detta här. Då ska vi göra nummer 2. Fördel med tennet är också att det är väldigt bra att rikta upp den då. Man har en rak i början. Men alltså inte slä för hårt. Har ni trä så är det inte fel att ha det som underlag. Så man inte slår för stora märke i det och håller på. Du ska ändå använda det sen kanske till att tjäna med. Va? Så att, då kan man säga att svängen börjar liksom redan där. Va? Den är ju ganska djup här i början. Ska vi vara väldigt slut upp med. Jag vet inte om det är så här kan man ju. Förstår lite grann.
kan man säga. Här har jag fått en rent fördjup. Den är väldigt lätt att rikta tillbaka. Där är jag nästan 100%. Det är lite grann där. Den får man nästan vara nöjd med det. Sen kan man ju då lägga han lite så. Så man har en rak så. Då har vi en till färdig. Ja, då har jag den på plats. Det är dessa fyra olika vinklarna jag ska, eller böjarna kan man väl säga, som jag ska gå efter. När jag gör denna här form på plåten. Vad gör man inte för konsten? Jag skar av dem så jag kommer att lägga dem på plats. De blir använda ändå så. Men där sen, där man kan lite uppfinningsrikedom och så kan man använda mycket annat. Bara papper och det här går ju, så jag tror det till. Nu filmar jag och så, men hade jag gjort i vanliga fall, hade jag tagit 5 minuter och gjort dessa här fyra former. Och ni som klöder med plåt, ni vet hur lång tid det tar när man håller på med en jävla kartong och man klipper fel och man håller på och klipper och hej och hej. Sen kan man överföra detta på kartong eller vad man vill, om man vill ha det 200%. Jag är väldigt nära nu, det kan vara någon tiondel på något ställe. Va? Så, men det lever jag med, det ska jag nu kunna rikta till när jag håller på. Så har jag fört över här så jag är så nära som jag kan. Då kan man säga där att den ska vara djupare där va? Och kanske lite rundare, men det är så lite så att där är vi är faktiskt väldigt nära. Den ska vara rundare där uppe lite grann för att kunna ta en plats. Sen har vi nummer 2. Och där är ju en hål, jag vet inte om man kan se det. Där ska en upp där, han är för låg där. Men rundningar har jag fått väldigt bra där faktiskt. Så tar vi nummer 3. Ja, där är vi faktiskt väldigt nära oss. Han ska upp lite grann där, han är lite för låg där. Och så är den sista 4 där. Den är till och med för mycket kylare. Så att där ska jag göra en grej också att eftersom jag skar av det som här så måste jag göra pilar. För det kan vara lätt att jag vänder på den rätt som det är. Pilen är på det hållet. Man kan aldrig skriva för lite och hålla på. Men där fick ni se ett enkelt sätt hur man kan ta fram olika böjar och vinklar på en bil utan att, vad heter det, utan att använda för mycket klöda tid och klippa och klistra. Som jag sa, man kan överföra det sen till vad man vill. Men tändet är väldigt bra där om man nu har tillgång till det. Jag har läst mycket på Facebook om tenn och sånt, vad man kan få fatt i det som verktygsboden inte säljer längre. Men de som säljer Meltolit har du ju i sitt sortiment. Till exempel Svetsteknik uppe i Göteborg har de, om du bor där. Eller då ringer de så kan de skicka det. Svets och tillbehör i Ystad säljer vi också Meltolit. För Meltolit har tenn. Sen om du behöver ha företag eller något sånt för att kunna köpa, det vet jag inte. Men där kan du få fatt i det. Så att du får inte bli rolig, det är inte slut på marknaden för er som vill prova eller ja, vill ha till sådana här grejer. Man kan ha det till mycket annat för det är så böjbart och man kan lägga det på andra hållet och runt någonting kan du göra helt så du har någonting att börja på. Ha en bra vecka där ute. Så hörs vi igen. Hej då!